Men då har klockan slagit 6:30, så vi ska ta och börja. Varmt välkomna hit till Missionskyrkan ikväll. Och jag tror att du har gjort ett väldigt bra val som kom hit. Vi är mitt inne i det som kallas globala veckan. Och det betyder att det är väldigt mycket arrangemang på gång i olika kyrkor runt om i Uppsala. Och det är, finns ett program som också hänger här till höger utanför dörren om du vill kolla upp lite mer vad som händer. Och så avslutas hela den här veckan på söndag i domkyrkan 6:00 med en avslutningsgudstjänst. Men det här är en del av kyrkornas globala vecka i Uppsala. Och den här kvällen nu, den handlar ju om att leva i orostider. Och det känns som ett väldigt aktuellt tema, såklart. Vi är jätteglada att ha Maria Lundberg, Lars Björklund och Johanna Öhman med oss ikväll. Stort välkommen till er. Och Kajsa Weiryd som kommer att vara samtalsledare och som också har varit med och arbetat fram den här kvällen. Välkommen du också. Det här är ett samarrangemang mellan Uppsala kristna råd, kristen humanism, Frälsningsarmén och så studieförbunden Sensus och Bilda. Så vi har planerat och planerat här och tänkt att det här kommer bli bra. Och det känner vi nu. Det kommer det verkligen att bli. Frälsningsarmén kommer att komma in om en stund här i slutet på samlingen och berätta om projektet Håll grytan kokande. Men Christer Svensson, han blir lite sen så han kommer att berätta om det så småningom. Jag tänkte som arbetande inom ett studieförbund att vi skulle göra en lite folkbildande övning så här i början. Ingen presentationsrunda, så det är lugnt. Du behöver inte känna någon panik där. Men lite ändå intressant vore det att få höra och se vilka människor är det som har kommit hit ikväll. Så vi ska ta och göra så här att jag säger ett påstående och känner du att det här stämmer, då får du ställa dig upp. Så får vi se. Okej, jag har cyklat hit idag. Är det någon som känner igen sig? Jajamän, bra jobbat. Verkligen. Jag är lycklig över snön. Ja, kanske. Härligt. Väljer helst fysiska böcker framför ljudböcker. Så ja. Spelar ett musikinstrument eller två. Härligt. Hellre choklad än morötter. Ja, ärligt talat. Förstod väl det. Tack. Fick reda på det här evenemanget genom UNT. Annonsen i UNT. Så fint. Två stycken, vad härligt. Och det sista, jag är glad att jag ändå valde att komma till Missionskyrkan ikväll. Ja, men det låter. Det ser jättebra ut. Tack. Nu vet du lite mer om de som sitter runt omkring. Och än en gång, varmt välkomna hit. Nu lämnar jag över till Kajsa. Varsågod. Så, tack så mycket Birgitta. Ja, välkomna hit till det här programmet som vi har planerat under en längre tid och tänkte att leva i orostider, det är någonting som stämmer med den tid som vi lever i. Vi lämnade coronaepidemin bakom oss och så hamnade vi snabbt i ett nytt världspolitiskt läge den 24 februari 2022. När Ryssland invaderade Ukraina och ställde mycket av det som vi hade tagit för givet på ända.
krig i Europa, stormakternas positioneringar, europeiska flyktingar i Sverige, världsekonomin, tillgången på gas, livsmedel och andra råvaror. Klimatmålen och hur vi ska uppnå dem, det skapar oro. Och i år så har, många månader så har man uppnått de varmaste månaderna någonsin. Får se hur länge det får fortsätta så. Privatekonomin, elpriserna och vad vet vi om framtiden. Och i höst har vi här i Uppsala varit berörda av alla sprängningar och skjutningar. Mer poliser på gatorna, kanske färre ute på kvällarna och en stor oro för våra ungdomar. Och gängkriminaliteten som kryper in på oss med flera oskyldigt döda här i stan. Och så har vi händelserna i Mellanöstern som varje dag beskriver den grymma konflikten med många funderingar om hur det ska kunna gå att skapa fred. Och så har vi det också det personliga planet. Jag som är pensionär, jag ser ju hur vi blir äldre och sjuka och en del försvinner. Och trots alla framsteg inom sjukvård och förstärkt folkhälsa så kommer sjukdom och död alltid att vara en del av livet. Ja, nog finns det anledning att känna oro. Idag kanske mer än på länge. Och jag kan känna själv att jag tycker nog att det här är den mest oroliga tid jag har upplevt i mina dagar. Och vi har bjudit in er tre för att ge lite olika perspektiv på hur man hanterar oro i olika sammanhang. Och hur vi ska förhålla oss till oron när den kryper närmare. Och då har vi tänkt oss att ni tre talare, ni gör en presentation och ni delar med er av era erfarenheter och tankar på hur man kan hantera oron. Och sen får ni komma in med era frågor och synpunkter. Och så försöker vi knyta ihop det och så ska vi vara klara ungefär vid 8-tiden. Vi får se. Och då så tänkte jag att vi börjar med dig, Maria. Du är diakon och vi har annonserat att du är ekumenisk följeslagare. Du har också varit chef på kyrkokansliet för det internationella arbetet vad gäller humanitärt bistånd. Och hur tänker du kring det här med oro och hur man hanterar den? Och sånt ibland. I somras så fick jag den här frågan om jag skulle kunna medverka och då hade jag nyss kommit hem, eller nyss några månader tidigare kommit hem från Mellanöstern. Jag hade varit i Israel och Palestina som följeslagare under vintern och våren. Och mycket har ju hänt sen jag svarade ja på den frågan, verkligen. Men det uppdrag som jag fick var att försöka berätta lite om de erfarenheter som jag har utifrån hur människor har det just i Israel och Palestina i orostider. Och de har ju verkligen tilltagit sista månaden. Så jag ska berätta lite om det jag såg och upplevde så. Och kanske säga något på slutet om nuläget. Lite bakgrund först till själva programmet. 2002 så skrev kyrkoledare i Jerusalem, eller i Palestina, till kyrkornas världsråd och bad om hjälp. För man menade att internationell närvaro skulle kunna påverka den osäkra situation som fanns. Det var andra intifadan som hade startat, det andra upproret i landet. Och det var en stor oro och man ville se, kunde vi hitta något sätt att reducera våldet och utsattheten. Den hade ju då kontinuerligt ökat utifrån ockupationen av palestinska områden och att bosättare har flyttat in trots att ockupation, i en situation av ockupation så ska man varken flytta in eller tvinga människor att lämna.
Och det är enligt de konventioner som finns och som Israel har signerat. Men man hade en tro att genom solidarisk internationell närvaro så skulle trycket kunna lätta något. Och omvärlden skulle också få veta mer om vad som pågår i regionen. Det i sig skulle kunna bidra till förändring, trodde man. Och kyrkans världsråd designade det här programmet när man rekryterar folk från hela världen att vara där som volontärer 3 månader i stöten. När man befinner sig i Israel och Palestina så måste man kunna förhålla sig till att det finns minst 2 narrativ, 2 berättelser som båda är sanna. De här finns parallellt. Det är en realitet i allt och i all rapportering och all analys av händelser. Det i sig kanske innebär att man inte kan vara helt neutral. Men det är ändå av största vikt att bära med sig det perspektivet hela tiden. För att om möjligt kunna förstå lite mer och lite mer på djupet. Man går på minerad mark och är nu med nu efter den 7 oktober. Jag vill dela några exempel på vad följeslagare kan möta en vanlig dag i östra Jerusalem och Gamla stan där jag var placerad då. För att exemplifiera hur det kan vara att leva i den konflikten. 5 dagar i veckan så fanns vi tidigt på morgonen i Gamla stan i Jerusalem för att finnas nära skolbarn och skolkillar som under deras väg till skolan som bara var 100 meter in i Gamla stan. Pojkarna är i åldern 13-17 år. De utsätts dagligen för olika former av kontroller på sin väg till skolan. ID-kort, mobiler, väskor och kontrolleras av gränspolis. Och brutala kroppsvisitationer händer frekvent, skulle jag vilja säga. Vi har sett barn arresteras. Rätt ofta handlar det om att man har ett fot av någon som av israeler benämns som terrorist, men som av palestinier ses som en martyr. Och här är de dubbla narrativen verkligen. Det kan vara ett foto i mobilen eller i ett halsband eller något sånt. Kontrollerna är hårdhänta och till och med brutala ibland. Men föräldrar och lärare vid skolan menar att när följeslagarna finns där så reduceras våldet. Samtidigt som vi finns nära de palestinska unga skolkillarna ser vi grupper av israeliska barn som också går till skolan. De omgärdas eller följs av beväpnade säkerhetsvakter. Rädslan för den andra har man gemensamt i Israel och Palestina. Poliserna som finns vid alla checkpoints hälsas vänligt av israeler. De ses som ett skydd, medan palestinier ser dem som ett hot. Det finns fridfulla platser i Gamla stan. Tempelberget är en sån plats. Gravkyrkan en annan. Även om mycket människor rör sig där så finns känslan av frid och helighet på det. Och det är också kontrasterna i den här stan. En judisk kvinna som jag träffade sa att hon upplevde att hon bar ett tungt ok som består av allt det förtryck som hon ser att palestinier utsätts för av hennes landsmän. Ibland har jag svårt att stå ut i detta, säger hon. Ett annat exempel är en grupp kvinnor som bor tillsammans med sina familjer i ett samhälle i utkanten av Jerusalem som heter Nabu Samuil. Det här samhället finns i det som kallas för sömzonen. Det innebär att när muren byggdes så hamnade det här samhället på Jerusalems sidan, men det är en palestin. Det gör att man kan inte få tillgång till någon stöd eller service av brandkår, polis, ambulans, för de tar sig inte in, för det är den palestinska myndigheten som finns till för det här samhället. Och den israeliska myndigheten har ju inget ansvar för dem, för det här är Palestina. Det gör att de har jättesvårt att ta sig någonstans och det är svårt att ta sig dit. Ambulans och brandkår sånt tar sig bara till checkpointen, inte längre. Jag träffade en grupp kvinnor där vid flera tillfällen. Och det var
högtidsstunder verkligen. Det var flera generationer av kvinnor. De visade en sån glädje och omsorg om varandra. Och gästfriheten hade inga gränser enligt palestinsk tradition. För så är det överallt. Första gången jag träffade dem så ställde jag en sån här lite banal fråga. Vad är det som är svårast med att bo här? De bara tittade på mig och ställde motfrågan. Varför frågar du det? Varför frågar du inte vad som är bäst med att bo här? Och då gjorde jag det. Jag ställde den frågan. Ja, men sa de, det gemenskapen och omsorgen om varandra är så stark och så positiv. Och vi skrattar mycket. Och så var det verkligen. De hade en förmåga att kunna vända alla svårigheter till något komiskt för att underlätta för varandra. Och kunna leva vidare och inte gå under. Men sista gången jag var där var dagarna före Ramadan. Och innan Ramadan inträdde. De pratade om hur glada de var att snart få fira Ramadan. Och då brukar man gå till varann och bryta fastan och äta måltiderna tillsammans. Men, sa en kvinna som var ledare för den här gruppen av kvinnor. Nawal heter hon. Då blev hon allvarlig och så sa hon. Men jag vet inte om jag orkar i år. Vi är så trötta, så mentalt trötta. Den ärliga kommentaren tog djupt och hårt hos mig och den bär jag med mig verkligen. Under mina månader i Palestina och Israel handlade samtal ofta om hopp. Jag mötte aldrig någon som sa att man inte hade ett hopp. Hur tynande det än var. Ett hopp om fred, ett hopp om att kunna leva sida vid sida, bli bemötta med mänsklig värdighet. Just det här med mänsklig värdighet är så centralt och grundläggande. Det fanns palestinier som sa att vi begär inte att alla bosättare ska flytta ut från vår palestinska område. Vi kan nog hantera det. Vi begär inte att vi ska leva precis efter samma förhållanden. Men vi måste bli bemötta med mänsklig värdighet. Men nu då? Vi hör i rapporteringen om oförsonlighet, att oförsonligheten är avgrundsdjup. Som aldrig tidigare. Vi väger skuld i antalet skadade och döda. I graden och styrkan av makt. Vi bidrar till ökad polarisering. Vilket försvårar inte minst för israeler och judar runt omkring oss. Liksom för palestinier i vår omgivning. Talia Pollack skriver i en artikel i DN. Jag har ingen lösning. Det förväntas inte av dig eller mig. Jag är inte heller neutral eller perfekt balanserad. Däremot kan både du och jag känna med offren på båda sidor eftersom vi är människor. Att välja kärlek är inte att vara passiv. Det är en revolutionär handling, stundtals svår och smärtsam. Vi kan beklaga förlorade liv och tillsammans säga stopp. Finns det kvar något hopp? Har uppgivenheten och oförsonligheten tagit över helt. Hoppet är så otroligt grundläggande tror jag för vår överlevnad. Det finns nog alltid ett frö någonstans som kan gro igen, vill jag tro. Jag vill försöka citera Anna Hjelm som är chef på Svenska Teologiska Institutet i Jerusalem. Som publicerade en dikt på sociala medier förra veckan där hon säger, och jag avslutar med de här orden. Sorgens röster, men helt utan uppgivenhet, som viskar när rösten inte bär, att kärleken till fred fortfarande finns här. Tack Maria. Det du beskriver är ju trots allt ganska mycket hopp mitt i oron. Det du beskriver är ju att trots oron så överlever man på något sätt. Hur har de här var tre månader du var där? Hur har de påverkat dig? Mer än vad jag trodde, måste jag säga. Jag tyckte att jag har rest mycket, jag besökt många sammanhang, svåra humanitära situationer. Och jag har levt längre tid också utomlands. Men här kom vi så tomhänta. Vi hade inga pengar med oss. Vi var bara där som människor kunde finnas och prata och visa solidaritet.
Och vi kom när nöden var som störst och utsattheten otroligt stor. Det finns så många historier som helst att berätta. Så jag upptäckte när jag kom hem, förutom att jag var jättetrött, så var jag otroligt tunnhudad. Och det tog några månader att återhämta sig. Mm. Tack ska du ha. Jag ska också fråga, kände du att du var rustad för det här, de här mötena med människorna och situationerna? Alltså vi hade en bra förberedelse, så på så sätt var vi rustade. Men sen vet man ju ändå aldrig hur man riktigt reagerar och vad det triggar hos en själv när man hamnar i svåra situationer. När ett hus precis har rivts eller någonting sånt och man står där med människor som har förlorat allt. Det är också dagsformen, höll jag på att säga, ibland. Så får man liksom gå in i den professionella rollen och försöka verkligen stå bredvid och lyssna. Tack. Det är oerhört berörande. Och jag ser att Annika är här, som också var ekumenisk följeslagare 2 veckor. Vad sa du? Okej. Och sen så hände så mycket och du fick komma hit tillbaka. Du skulle egentligen vara där nu, Annika Andebrandt. Då går vi över tillbaka till Sverige och de nationella systemen, kan man säga, som ska hantera den nationella oron och den nationella beredskapen, kan man säga. Välkommen, Johanna Öhman från MSB. Tack så mycket. Vet alla vad MSB står för? Jag börjar där. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Jag kommer med ett litet annorlunda perspektiv kanske utifrån den historia du har berättat, Maria. Jag är statsvetare och har befunnit mig i den här branschen, kris- och krigsskrået, statligt då, i 25 år. I början av min karriär hade jag lite mer internationell utblick, men sen gjorde jag ett skifte. Nu jobbar jag med nationell beredskap och är då på MSB. Och MSB är ju den myndighet som har kriser, krishantering på samhällsnivå som en fullständig uppgift. Sen så har vi ett helt system av en mängd myndigheter och aktörer som finns i den nationella beredskapen. Men då ofta genom tillika uppgifter eller att man hamnar i krisen för att det berör just den aktören på ett specifikt sätt. Jag jobbar med utveckling av förmågan hos aktörerna till samverkan och ledning. Det är ju det vårt nationella system bygger på. Vi har någonting som heter ansvarsprincipen, vilket innebär i krishantering att ingen bestämmer över någon annan, utan det här systemet bygger på samverkan. Vi har ingen krisledande myndighet och vi har ingen krisledande funktion i regeringskansliet heller. Utan det är samverkan. Och så måste respektive myndighetschef då leda sin myndighet i att kunna verka i de samverkanssammanhangen. Jobba på nationell nivå. Så det handlar inte om lokalsamhället. Där finns det lokala krishanteringsaktörer såsom kommunerna, kyrkorna, länsstyrelsen har ett regionalt samordningsansvar. En mängd aktörer på den lokala nivån. Vi är på nationell nivå. Men alla nivåer hänger ihop. Och det är jätteviktigt att betona. Och även allmänheten, alltså den enskilda människan i samhället, är en del av den totala beredskapen. Eller motståndskraften, om man vill prata om det. Och det vi
ska ha beredskap för, det är ju både att kunna förebygga så att allvarliga kriser inte drabbar oss. Men de kommer att drabba oss, och då är vårt uppdrag att försöka lindra konsekvenserna så mycket som möjligt. Och värna våra skyddsvärden. Och de skyddsvärden som vi utgår ifrån, som återfinns i den nationella säkerhetsstrategin, det är ju liv och hälsa, samhällets funktionalitet, våra fri- och rättigheter, demokratiska värden, vår miljö och stora ekonomiska värden. Jag har varit en del av samtliga av de större kriserna som har hänt på samhällsnivå sedan 2009 när myndigheten bildades. Det var en sammanslagning av tre tidigare myndigheter. Så det som du inledde med, Kajsa, det finns en känsla av att det eskalerar. Och jag kan också känna att vi går från det ena till det andra i en högre takt. Jag har antingen suttit i MSB:s operativa stab i de stora händelsehanteringarna, eller så har jag varit ute på andra myndigheter och hjälpt dem i att hantera sitt uppdrag i en uppkommen kris. Exempelvis så satt jag ett antal månader på Migrationsverket under migrationskrisen där 2015-16. Det jag också vill skjuta in så här inledningsvis, det är ju att politiken inriktar oss myndigheter. Vi jobbar utifrån instruktion och uppdrag. Och det är jätteviktigt både för att kunna genomföra ett trovärdigt arbete, men också för ett ansvarsutkrävande. Och det jag också vill föra in i samtalet, det är just den här kommunikationen mellan allmänhet och det offentliga, och tilliten till varandra som vi bygger i det mötet. Och där är ju kommunikationen nyckeln till att bygga förtroende, men också beredskap. Vi myndigheter, vi är skyldiga att kommunicera transparent, snabbt, trovärdigt kring det som händer, så att allmänheten kan fatta medvetna beslut och styra sitt eget agerande utifrån bästa förmåga. Det ligger också på individerna att faktiskt söka information och vara källkritiska i sitt eftersökande av information i olika händelser. Och så gäller det att hela tiden fine-tuna, kalibrera det här, för om vi har en kris, så finns det en verklig kris, en verklig krishantering, men det finns också en bild av krisen som kanske spelas upp i media. Och de där olika verkligheterna behöver vi hantera. Gör vi inte rätt saker i förhållande till bilden av krisen, då blir krishanteringen ändå inte bra på samhällsnivå. Utan då får vi liksom jaga fatt i förtroendet igen. Jag stannar där inledningsvis. Så får vi se vad det kommer för frågor. Det du beskriver är ju hur skapar vi ett robust samhälle som tål oväntade händelser. Känner du en oro för att någonting oväntat ska hända som du aldrig hade kunnat fantisera? Det är en del i vår planering. Vi måste också planera för det oväntade.
Och vi har ju också erfarenhet av händelser som vi faktiskt aldrig trodde skulle kunna hända. En tsunami på andra sidan jorden skapade en nationell kris i Sverige. Så det ligger inbyggt i hur vi behöver arbeta och förbereda oss. Jag uppfattar att den här sprickan i Bohuslän, i Stenungsund, att där har ni gått in från MSB för att rädda situationen. Stämmer det? Rädda situationen vet jag inte, men vi har en mängd verktyg kan man säga i vår verktygslåda. Jag jobbar framförallt med nationell samordning, men vi har också möjlighet till nationella förstärkningsresurser inom en mängd områden. Stöd till räddningstjänsterna helt enkelt där ute. Utifrån olika olyckstyper. Vi kan inte bygga fullständig beredskap överallt, utan vi får ha nationella resurser där vi sätter in, som vi sätter in där det behövs. Är du orolig? Över beredskapen generellt eller något särskilt? Ja, orolig för det här oväntade att det ska hända, eller att maskorna i vårt system är för stora, att vi inte fångar upp det som kan hända. Både ja och nej. Jag tycker som varandes i systemet så tycker jag att det finns en väldig kraft i det. Men det här oväntade, ja, det kan också vara det värsta av allt. Och någonstans finns det ju tak för vad vi klarar av. Men samtidigt låter det som att du vet vilka knappar du ska trycka på eller trådar du ska dra i. Ja, jag tycker vi har ett starkt system och om man tittar på pandemin och hur det hanterades i Sverige. Där kommer just den här styrkan, alltså samhällskontraktet, spelar en stor roll. Där har vi en stor tillit till myndigheterna och vi går på de rekommendationer som lämnas. Vi kunde leva relativt fritt jämförelsevis med andra länder och ändå klara oss igenom den här krisen på ett, visade sig sen i slutändan, på ett ganska bra sätt. Tack. Ja, vi får fortsätta sedan. Ja. Och Lars, när du hör det här och med din bakgrund, du har jobbat många år som sjukhuspräst. Jag tror att många har på något sätt mött dig indirekt eller direkt i sådana situationer. Och vi har hört dig i radio, radioandakter och annat. Du skriver, du beskriver dig som poet och författare. Med lång erfarenhet. Hur tänker du när du hör det här och med din bakgrund? Ja, tack för att jag får komma och vara med här och tänka och känna och berätta. Det blir ju i min erfarenhet är ju mötet med den enskilde som blir så starkt och som blir min berättelse också. För det är ju det jag har suttit i på sjukhuset och i enskilda samtal. Och när det gäller oron så har jag tänkt att det finns som ett sätt att säga jag är orolig, alltså lever jag. Så man kan säga att det finns ju en frisk oro. Annars tog vi inget ansvar för det här livet, tänker jag. Så vi kan aldrig få bort oron, för ska vi få bort oron så tror jag att vi måste också gå ifrån det ansvar vi har.
Men sen finns det en oro som på något sätt tar över och gör människan maktlös eller förtvivlad eller hopplös. Och jag har ibland försökt beskriva den existentiella krisen med hjälp av tre ord. När en människa är maktlös, övergiven och stum. Jag tror att om det sker samtidigt för en människa, då kollapsar man som individ. Man orkar inte mer. Och det betyder att vi behöver göra något när det gäller maktlösheten, att hitta en delmakt. Och på sjukhuset har man ibland sett det på ett fantastiskt sätt, tycker jag. Till exempel barn som är rädda för en provtagning, en spruta som måste ges för att lindra sjukdom. Men där någon sjuksköterska kom på att man kunde ha tre olika färger på sprutorna. Och då fick barnet möjlighet att välja färg på sprutan. Inte själva sprutan, men färgen. Och märkligt nog så när delmakten finns så reser sig människan. Övergivenheten är väl det mest förödande vi kan drabbas av, tror jag. Och det är en fara i vårt samhälle idag att samma. Så det känner jag som en kommentar till sådana här samhällelig beredskap. Att ensamheten är ju en stor risk vid katastrofer. För där behöver vi ju varann. Alltså vi klarar det inte själva. Och sen behöver vi människor uttrycka oss. För att i en djup kris eller djup oro så är vi våra sämsta medhjälpare själva. Vi behöver på något sätt förankra vår upplevelse och vår oro utanför oss själva. Jag har några små exempel från min erfarenhet som jag har gjort om och gör till berättelse. Men en kvinna i djup sorg beskrev sin hantering av det här, att hon ville måla sin sorg. Och då satte hon upp papper på ett staffli och tog penslar och målade. När hon såg bilden så tänkte hon, nej, det här är inte min sorg. Då slängde hon penslarna och tog färg på sina händer och gjorde en bild. När hon såg den så tänkte hon, nej, det är inte min sorg. Då la hon ut papper på golvet, klädde av sig, fyllde kroppen med färg och la sig ner i sin förtvivlan. Och när hon sen såg avtrycket så tänkte hon, där ser jag min sorg. Och då reste hon sig och började gå. Det där blev en väldigt stark berättelse för mig. För att det som hände då var ju att sorgen var lika stor, men hon blev starkare. Det var som att hon kunde skilja ut sig själv ifrån det som pågick. Hon var inte längre den sörjande kvinnan för alltid, utan hon var en kvinna med sorg. Och då känner jag i vår tid nu så är ju den största faran det om vi hamnar i maktlöshet, övergivenhet och stumhet. För då tror jag vi är i händerna på destruktiva krafter. Så vi måste hitta vägar att göra någonting som blir vettigt i det här sammanhanget. Och vi behöver mest av allt kanske träffas, vara tillsammans, dela, samla det goda i att vi möts. Och sen behöver vi hitta språk. Vi vet hur kraftfullt det här språket är, för att i tider där en diktator vill få makt över folk så ger man sig på poeter, musiker, skådespelare, präster. De som förvaltar språk, de blir farliga för makten eftersom de hela tiden reser människor ur förtvivlan. I kyrkliga sammanhang finns ju riten som ett svar också på oro. Vi går in i en emellanåt en gammal rit som på något sätt, istället för att prata, diskutera, hitta lösningar, så gestaltar vi situationen. Och då sker det där på nytt att vi reser oss. Och det är det som blir en stark erfarenhet för mig, att människor tar sig i de flesta fall vidare. Men
Men de klarar det inte helt själva, utan det behövs någonting som får dem att känna samhörighet, delmakt och hitta ett språk. Jag har också sett människor förlora hoppet, och jag vet att man brukar säga att det sista som överger människan är hoppet. Utifrån min erfarenhet med den enskilda så ser jag ju människor faktiskt förlora hopp utan att dö. Så det betyder ju att hoppet kan inte vara det sista som överger människan, utan det är livet. Och då är min tanke och mitt sätt att arbeta så går jag in i vissa möten med föreställningen att det hopplösa får vara. Men vi skapar förutsättningar för att ett nytt hopp ska födas. Du var inne på det här fröet. Att det måste få en jordmån någonstans innan det kan börja gro. Och jag tror ibland att det övergripande hoppet kan bli också något krampaktigt. Något som får oss att blunda för verkligheten. I vissa möten jag har gjort så känns det som att vi måste våga vara i det hopplösa eller i vanmakten eller i det mörka, i det stumma utan att fly. Och det är den största risken, känner jag, i en orostid, att människor flyr. Alltså man låter oron, man vill inte prata om det, man vill inte se. Och det hör jag nu röster som säger att man vill inte se nyheterna, man vill inte ta del av rapporterna, man vill inte höra. Och då är det ju samma effekt som jag upplevde när jag en tid jobbade på barnsjukhuset. Att jag fick ibland kommentaren, och hur orkar du vara där? Och så kände jag, ja, jag kan gå hem när dagen är slut. Fråga hur barnen orkar vara där. Det blev som en sån här liten moralisk kommentar. De kan inte gå ur, de kan inte lämna, de kan inte vara någon annanstans än där de är. Och då behövs det ju människor som på något sätt orkar gå in i det här mötet med det hopplösa. Mötet med stark oro. Mötet med förtvivlan och sorg. Men jag har en stark hoppfull inställning till livet. Och det är att det tycks födas ett nytt hopp. Så är den mest fasansfulla som sker. Och där har jag någonstans ett fäste trots allt. Och jag kan tycka det är en orolig tid nu. Men jag tycker att det har varit väldigt oroligt under hela mitt liv. Och jag tycker det här vi säger krig i Europa nu. Men det fasansfulla kriget i Bosnien och området där nere på 90-talet. Det var helt förfärligt krig där vi kunde se människor som kämpa i fruktansvärda sammanhang med lera. Jag minns det där så starkt. Och så tänker jag, vi har hela tiden haft det här, men det ökar på, säger vi nu. Ja, det kan vara så. Jag säger inte emot det. Men jag tror att det där kan vi ju diskutera om. Det är värre nu än förr. Jag har också en idé om när man åldras, och det kan jag bara pröva, så vet vi att vi snart ska dö själva. Vi kan ju på något sätt intellektuellt vara överens om det, men djupast sett existentiellt så tror jag det är svårt för varenda människa att försvinna. Och jag undrar ibland om vi lägger ut vår egen oro på världen. Att vi förmörkar tillvaron för att vi själva är på väg bort ur den. Det är en tanke som jag prövar. För jag tror att det är viktigt i vår tid att vi inte ger upp. Utan vi kan möjligtvis behöva släppa taget och låta händerna arbeta för någonting nytt. Jag tror vi är mer rustade för att klara kriser än för att undvika dem. Hoppfullt. Ja, tack ska du ha. Ni är
tre optimister som tror på hoppet och tror på framtiden. Och kanske att vi lägger oron ifrån oss istället för att ta den till oss, eller vad ska jag säga. Hur ser ni andra på det här? Vad har ni för tillägg? Frågor, kommentarer, känner ni igen er? Ingen. Vad säger ni? Stämmer det här? Är det så att vi överdriver oron och att vi trots allt lever på hoppet? Det måste jag nog få kommentera. Jag tycker inte att vi överdriver oron. Jag tycker det finns skäl att vara orolig. Men jag har en tro på att vi ur oron kan föda en framtid. Det är ju det. Vi kan alltså minska oron genom att minska den här existentiella utsattheten. Men jag vill säga från det. Jag tycker inte jag sa att vi överdriver oron. Mm. Men oron kan förlama oss, det tror jag. Mm. Maria? Men en kommentar som, eller en tanke som snarare ligger och gror här någonstans, är att när det kommer närmare oss, när krigen hamnar i Europa eller kanske Mellanöstern, då kommer det nära. Det pågår andra krig som är minst lika fasansfulla, men som knappt nämns i nyheterna, som i Sudan till exempel och andra ställen, som situationen i Afghanistan. Det finns många ställen. Vi har aldrig någonsin haft så många flyktingar som idag. Jag vet på 2015-16 så var det någonstans 60-65 miljoner. Och då förfasar vi oss och säger att det här kommer inte att hålla. Nu är vi uppe i 110-120 miljoner. Och den situationen tycker jag skulle skapa stor oro, särskilt som vi har stängt våra gränser mer eller mindre. Så att närhet och avstånd finns också med i detta, tänker jag. Verkligen. Jag vill lägga in lärande. Erfarenhet av krishantering är också en del i att kunna känna liksom tillförsikt inför det som kommer. Har man varit med i en intensiv hantering så är det mycket i lärandet. Vilka verktyg funkar? Vad oroar allmänheten? Hur ska vi fånga oron? Hur gör vi det på bästa sätt? Och vad behöver vi myndigheter i det här sammanhanget som jag företräder? Vad behöver vi liksom fokusera på för att möta oron där ute? Och där tycker jag att under den tid som jag har jobbat i MSB då, som har just det här nationellt samordnande uppdraget att vara plattformen för olika aktörer, så har vi tillsammans, vi berörda aktörer, lärt oss otroligt mycket. Så det är något som bygger både hopp och styrka i beredskapen. Och där har väl det arbete som ni har gjort inom MSB, mycket med lärande på olika nivåer, hjälpt oss att kunna hantera knepiga situationer och också oro. När jag tittade lite grann på nätet här om oro som förtär, det är ett begrepp som är, som vi liksom känner till allihopa, och då så fanns det massor med förslag till hur man ska hantera oro och kurser på olika sätt. Så att man kan lära sig att hantera vissa delar utav oron, tror jag. Jag tänkte också en fråga till dig, Johanna, kring civilsamhället och kanske inte minst kyrkor och muslimska församlingars roll i beredskap och hantering av kriser. Mm. Hur kan du ge några exempel där och hur ni ser på det? Absolut. De finns med i den här nationella samordningen. Sen så är det ju beroende på kris som vi hanterar, hur viktiga olika trossamfund är i den, om det är alla eller någon särskild
kyrka. Men både trosamfunden, övriga civilsamhället, näringslivet, andra icke-offentliga aktörer som på något vis kan bidra till krishanteringen kan finnas med. Men kyrkan och trosamfunden är liksom en given aktör. Hade du någonting att tillägga, Lars? Eller kyrkan tänker jag ofta att det har, vi vet ju det vid vissa såna här svåra händelser, att man öppnar kyrkorna och så samlas människor där. Och för mig blir det också, det är inte det religiösa som får människor att komma dit, utan det är rummet som på något sätt blir en plats där man kan ta itu med det som har hänt, vara tillsammans och sen rikta på något sätt tankarna eller bilderna för en framtid. För förlorad framtid är ju ett sätt att beskriva den djupa depressionen, tänker jag. Då är det slut med oss. Så jag tror att för att orka leva måste vi ha någon länk till en framtid. Och då tänker jag att sådana här rum som är lite avskilda, där man samlas, är tillsammans, gestaltar, många gånger väcker en framtidstro hos människor. Jag tror också det händer faktiskt när man går till en plats som på Drottninggatan där människor har blivit ihjälkörda, att man lägger blommor, man tänder ljus. Den handlingen är inte bara att man sörjer de som har dött, utan det är också en handling, en större gemenskap och en länk till framtiden. Man säger, det här ska inte hända igen, det här ska inte behöva ske. Och nu när vi lever som vi gör nu så behöver vi samlas på det här sättet och med som en verklighetsförankring, för den är ju nödvändig, men ändå hitta språk för en möjlig framtid. För annars så är det slut med oss. För det har jag ju tyvärr också sett i några människors öden, att det tog slut. Depressionen ledde till döden, eller det hopplösa fick ingen öppning. Det tog slut där. Och det är klart, så skulle man kunna tänka att det blev med hela livet på jorden också. Det tar slut. Samhällen tar slut om man är riktigt dyster. Men det kan också vara verklighetsförankrat. Så det är den här att våga gå in i verkligheten och samtidigt kasta blicken mot en möjlig framtid utan att förlora fotfästet. Ja, man kan beskriva det på många sätt, men jag tror det är möjligt, och där behöver vi de här rummen. Jag tror rummen, men också symboler. Mm. Det kan vara ledare. Jag var ju inne på att vi inte har några krisledande funktioner, men det är väldigt tydligt att vi i kriser ändå väljer ledare. Anders Tegnell till exempel. En räddningsledare i förhållande till en skogsbrand. De har inte det absoluta mandatet, men de fyller en mer symbolisk funktion ändå i en hantering av en kris. Så det som komplement till rummen, jag tror man söker symboler för att liksom förstå och förstå situationen och på något sätt kanske också kunna bidra. Mm. Det delar jag. Även om det är riskabelt med den här tanken om personen som ska liksom, som blir en hjälte i sammanhanget. Att vi behöver fördela det där också, så att inte en ensam människa ska bära allt hopp. Tycker ni att, om vi säger nu att vi lever i en orolig värld och att det finns skäl för oro, tycker ni att världen omkring er, till exempel media, hanterar det här och
försöker ge oss verktyg att hantera oron, eller spär man bara på den? Förstår ni vad jag menar? Ja, fast det här tycker jag är så svårt, för att media är ju rapporteringen till oss, vi läser också, så det styrs från två håll. Så att det här att man lägger skuld på media har inte jag gillat riktigt, för att det är också på något sätt vi som läser in. Det jag däremot har tänkt ibland är att vi har ju nytta av lokal information om det är något farligt på gång. Om jag bor i mitt hus och det brinner i närheten, så har jag nytta av informationen. Jag kan fly någonstans. Men det är något knepigt med när man hör en rapportering från något som händer i Malmö, att det låter som det är en lokal information. Så jag blir rädd, men har då ingenstans att fly. Därför att det händer ju inte här hos mig, utan det händer där. Så att vi flyr ibland, eller vi blir rädda. Man kan bli rädd att gå ut på kvällen här i Uppsala för att det händer någonting i Västerås. Eller. Alltså vi blir rädda lokalt också på det som sker längre bort. Och samtidigt så är information så grundläggande och centralt i kriser att vi får information. För att inte ha information om vad som händer skapar ju också väldigt mycket oro. Sen finns det ett begrepp som jag använder ibland för att beskriva hur människor pratar. Det finns det jag kallar för en existentiell suck. Det är ju ofta kopplat till oro. Vi suckar med ord. Och den sucken är ofta kraftfull. Så den stämmer ju inte alltid med verkligheten. Utan man kan säga att jag orkar inte mer fast man jobbar med saker. Man kan säga att jag inte sovit på flera veckor fast man har gjort det. Man uttrycker sig väldigt kraftfullt. Och det där kan jag också uppleva att man massmedialt upplever. Och jag upplevde det också på sjukhuset när man sa på en avdelning, de ringde till mig och sa: vi behöver prata om döden här på avdelningen, för alla dör. Och informationen blev ju så där som man tänker, oj, har alla dött hos er? Då var det 3 patienter som hade dött på kort tid. Men det verkar som om det är 3 på kort tid, så får vi människor en känsla av att det händer hela tiden, överallt. Och det där är en svårighet tycker jag när det gäller information. Att vi kanske blir mer rädda än vi har skäl till ibland. På grund av det sättet vi samlar information. Mm. Och så finns det sådana som är alltid oroliga och ser det dystra. Och andra som aldrig är oroliga utan litar på att det här kommer att ordna sig. Och den får vi förhålla oss till. För jag är kvar i media, och där är det ju så att Sveriges Television och Sveriges Radio P4 har ju ett tydligt uttalat beredskapsuppdrag. Så de är ju en del i beredskapen, och det är ju de kanalerna, särskilt på lokal nivå, man ska lyssna på. För det här med korrekt och verifierad information, det är ju också ett uppdrag där de är kanalen ut. Men vi myndigheter använder ju just de kanalerna för att sända varningsmeddelanden eller verifierad information. Men sen är det lite det jag var inne på inledningsvis också, att vi som medborgare måste vara källkritiska i var vi hämtar vår information ifrån. För att nu finns det så många kanaler som sänder precis vad som helst. Och det är inga redaktioner, utan det kan vara vem som helst som sitter med sin telefon och bara pratar rakt ut om en kris. Så att vi har en grannlaga uppgift, vi människor, att liksom sortera informationen och ställa oss en fråga eller två, liksom, kan det här verkligen stämma, och för jag vidare någonting här nu, spär jag på den här krisen genom att förmedla rykten kanske egentligen är. Ja, det där kan jag ju känna en rätt stor oro, att det här möjligheten att
varje enskild människa kan gå ut och informera gör att vi blir vilsna i informationen. Vad är det som har hänt egentligen? Jag tänker också alla de som lever i Sverige som har en kommer från ett annat sammanhang och har kvar släkt och vänner och kära i krissituationer där man kanske inte kan få information. Mm. Och vilken oro man lever med utifrån de perspektiven. Och det har vi ju alla runt omkring oss. Och få de människor möter vi, de finns där som bär på denna stora oro. Och som i Gaza man har stängt av möjligheten till kommunikation. Det är ett kraftfullt maktmedel. Lika väl som desinformation. Och det skapar mycket oro. Både hos människor som lever i det. Men också de som finns långt ifrån. Och som bär den här oron för sina nära och kära. Och det behöver vi se. Det behöver vi ta ställning till. Och stötta och hjälpa. Jag pratade med en imam idag. Och han sa, hur går det? Ja, men sa han, vi möter varenda dag. Nu ska jag till ett sorghus. Där han förlorat 40 personer i sin släktfamilj. Vid bombningar igår. Så det har såna enorma proportioner som vi inte riktigt kan förstå. Så det är liksom både det här nära och det som är långt ifrån som vi måste ändå kunna förhålla oss till. Mm. Att det faktiskt finns aktörer som använder information som ett krigsmedel. Mm. Det är ju en del av den här hybridkrigföringen som pågår. Du vill fortsätta, Lars? Nej, jag såg en hand upp där. En hand. Birgitta? Tack. Gabor Tiroler heter jag. Jag lyssnar på det här. Jag är folkhälsovetare. Mina föräldrar överlevde Auschwitz, men inte resten av familjen. Jag uppfattade moderatorns fråga som att känner ni igen er i något av detta? Det var något sådant du frågade publiken, eller hur? Var det något sånt? Känner ni igen? Ja, jag känner igen mig väldigt mycket, men inte allt. Min bror var ekumenisk följeslagare för flera år sedan, ganska många år sedan nu, på Västbanken. Så det kände jag igen mig genom honom. Jag själv var på väg att emigrera till Israel en gång i tiden, men jag ångrade mig efter att ha varit där ett år. Jag har arbetat med hälsobistånd i krigssituationer och flyktingläger i flera olika länder och arbetat med krigsskadade inom sjukvården. Så jag känner igen mig på det området. Sjukhusprästens berättelse var ju väldigt autentiska. Ett par tankar var helt nya för mig, bland annat detta att så att säga stanna kvar i hopplösheten tycker jag var en fantastisk bild eller formulering. Det är lite heterogent och lite spretigt av naturliga skäl eftersom det är så helt olika personer här i panelen. Men jag skulle gärna vilja ändå, jag blir lite upprörd inför myndighetens förklaring som de andra i och för sig lite grann höll med om. Alltså samhällsskydd och beredskap. Samhällsskydd. Om vi bara tar den här covid-situationen som jag har följt. Jag har varit med i en medborgarnas coronakommission. Där vi har haft flera personer direkt ifrån tidigare myndigheter. Bland annat generaldirektören för tidigare för Folkhälsomyndigheten. Så jag har följt den konflikten också. Jag undrar, vad är det för samhälle som ska skyddas? Ibland blir jag lite fundersam på det. Därför att om vi bara tar en liten aspekt på det här covid- och pandemisituationen så var det ju faktiskt så att det var väldigt lite, förhållandevis lite utav gemenskapen som befrämjades eller stärktes. Det var ganska mycket av splittring och mer och mer misstänksamhet och till och med fientlighet bland olika grupper i samhället som faktiskt befrämjades som jag upplevde det inte motverkades av myndigheten på något sätt. Hålla distans eller hålla avstånd, isolera sig.
Det fungerade inte särskilt bra. De som var vaccinerade var misstänksamma mot de som inte var det och vice versa. Där tror jag inte att det där fungerade faktiskt. Så jag vill inte ha en alltför idyllisk bild av situationen. Du får gärna svara, för det var en liten fråga. Du funderar så här, vad är det för samhälle som ska skyddas? Eller som MSB ska skydda? Ja, inte själva då. Nej, men samhället, det är ju våra skyddsvärden. Alltså allas liv och hälsa. Att samhället fungerar och att vi upprätthåller våra fri- och rättigheter och demokratiska värden. Det är samhällets skyddsvärden som ska värnas i slutändan. Sen, ja, pandemin var jättesvår och jag vill verkligen inte utmåla den som någon idyll i hanteringen här. Du pratade om splittringar, men det fanns också väldigt mycket i de råd och rekommendationer som myndigheterna gav som uppmanade till solidaritet. Att ringa det här samtalet, att hjälpa din granne, etc. etc. Så att det var ändå liksom en del i myndigheternas kommunikation att försöka uppmana till att vi skulle hjälpa varandra i den situationen. Och det var naturligtvis en balansgång det här med att vi skulle inte komma varandra för nära för att överleva, så att säga. Ja, det var ju smittspridningen vi skulle få ner. Mm. Någon reaktion på det här? Ja, Jan. Jan Fagus heter jag. Jag tänkte på det här med massmedias rapportering. Det är deras uppgift att naturligtvis rapportera vad som händer i vår omvärld och i vår närhet också. Men jag brukar tänka att det som kommer i dem, och nu talar om seriösa massmedia förstås. Det som kommer i tidningen varje morgon eller i nyheterna på radio och tv är ju egentligen det senaste dygnets undantag från det goda eller hyggligt goda livet som lunkar på, så att säga, runt om i världen. Och den tanken kan ju inge lite hopp, även om det exempelvis inte förändrar klimatutvecklingen. Det vill jag inte påstå. Men det är faktiskt undantagen från det goda livet som vi tar del av nyhetsförmedlarna dagligdags. Eller håller ni med mig? Ja, säger vi. Och oftast är det ju oftast negativa undantag. De positiva undantagen är ju inte lika många i nyhetsrapporteringen. Och där kan jag tycka i TV4, så när jag tittat på det, så brukar de ofta sluta med en liten positiv knorr. Någon liten rolig grej som de visar upp som man kan skratta åt eller le åt för att muntra upp oss i allt elände. Jag tror att de har det som en liten idé att så här ska det vara, så vi inte ska vara för tyngda. Men när vi pratar här, så tycker jag ändå att vad ni inger, det är ju olika former utav hopp och olika sätt att bemästra oron med att till exempel vara tillsammans, söka kommunicera med närhet. Idag, de senaste dagarna har ju också talats om att man blir ju äldre om man lever i olika former av gemenskap. Den som är ensam blir inte lika gammal som den som lever i olika former av gemenskap. Och det här är ju en form av gemenskap som kan förlänga livet, kan jag tänka mig. Och ja, ni har haft många exempel på det här om hopp och att liksom våga se att det är hoppet som du säger som lever, som är starkare. Och sen är det livet som är det som är det allra sista som man överger. Kommentarer till det här med hoppet och hur går man vidare trots allt? Ja, min kommentar är att när jag växte upp så fick jag en föreställning hemifrån att
hoppet var någon konstant. Det var något som man skulle hålla i. Att man fick inte förlora det. Men erfarenheten som sjukhuspräst blev ju omvänt, att hoppet kan faktiskt dö. Men det som överraskade mig var att det tycks kunna födas ett nytt hopp. Och det där kan pågå hela tiden, ett helt liv. Att vi förlorar hoppet, det föds ett nytt. Och då är de här tankarna för mig viktiga, om hoppets förutsättningar. Alltså att det är viktigare arbete än att försöka hålla fast något envist hopp. För ett hopp som tappar kontakten med verkligheten blir ju också en flykt. Eller det leder människor bort ifrån verkligheten. Och det har vi väl sett exempel på historiskt, där religiösa eller politiska hopp har fått människor att glida iväg. Så min tanke om hoppet är att det kan, att vi, vårt viktigaste bidrag är att skapa förutsättningar för att det kan födas ett nytt hopp i hopplösa tider. Jag tycker både erfarenheten från Israel och Palestina, men också andra sammanhang, så har det förvånat mig många gånger att man ändå har någon litet frö av hopp kvar. Att det ska kunna bli bättre. För sämre kan det inte bli, liksom, nästan. Ibland. Nej, men det är något, och det är stort. Det visar på människans storhet på något sätt, att det kan finnas där, även om det är bara ett litet frö, så kan det i rätt sammanhang och med lite gödning och så kanske ändå få växa. Ja, jag vill väl lyfta fram i det sammanhanget delaktighet och liksom känna att man är en del, alltså vi som individer, en del i en helhet, ett helt system, där man faktiskt är en stark länk, men kan också vara en svag länk om man tappar tron på myndigheterna, inte ser, förstår hur vi agerar. Försvarsvilja, motståndskraft, mening, delaktighet. Ja, tack så mycket. Inga flera kommentarer, tillägg? I så fall så skulle jag pratade med dig, Lars, om att du skulle kunna avsluta med ett par dikter som du har skrivit. Ja, nu ska jag ta fram min lilla minneslapp här. För mig så har det sen jag var 15 år, så har just att skriva ner, formulera, att det som är inne i mig tar gestalt utanför mig, då händer någonting. Det är som att jag får kraft att fortsätta då. Men emellanåt har jag känt också hur orden har försvunnit, att det blir en stumhet. Och det är ju, som jag känner det, det farligaste situationen för oss människor, det är när vi tystnar i förtvivlan. För då är det som de onda krafterna tar över. Men då valde jag att läsa en dikt först här som jag skrev alldeles nu. Det var efter den 7 oktober. Det fasansfulla dådet mot civila människor i Israel. Min förtvivlan saknar ord. Min sorg är utan tårar. Bara en tom viskning är kvar. Jag hittar inte hem till det som var. Ser ingen väg till det som kommer. Min förtvivlan saknar språk. Mitt hopp är utan fäste. Bara en skimrande båge finns kvar. Sen har jag skrivit: bön är ett annat ord för oro. Vi ber för att överleva, för att allt vi inte rår över ska få ett hem, en vila. Det övergivna barnet,
den flyende, den som ingen vill veta av. Bön är ett annat ord för hopp. Och så till sist. Innanför oron finns en plats som ljuset aldrig överger. När det skymmer tar vi oss dit. Stannar där över natten. Vakar tills morgonen är här. Tack Lars. Och tack Johanna för att du vill vara med. Och Maria, ni har verkligen bidragit med tre helt olika infallsvinklar på det här med oro och hur man kan hantera det. Tack för att ni ville ställa upp, att ni kom hit. Och tack för alla er som kom hit och delade den här stunden med oss. Och sen måste jag också säga ett tack till den här arbetsgruppen som har jobbat med det här programmet. Och det är då Ann-Sofie som är där borta, som representerar Uppsala kristna råd. Magnus Andersson som representerar Census, studieförbundet Census. Och Birgitta Svensson som representerar Bilda. Och Anna Tora, var är du där? Anna Tora Martin som representerar Uppsala kristna råd. Tack för gott samarbete med det här. Och så säger vi tack för ikväll. Och jag fortsätter. Ja. Ja, jag vill fortsätta att tacka här. Jag vill tacka Johanna för ditt bidrag från MSB, representant därifrån ikväll. Tack för att jag fick komma. Mm. Och tack Lars för din fina poesi, dikt, tankar om existentiella frågor och annat. Intressant. Och så vill jag tacka Maria, rapportering från Israel. Och andra också berättelser. Och Kajsa, tack för att du har varit här som moderator och kunna ha det här samtalet med dina frågor. Och sen tack till alla som kom hit idag. Utan er så blir det ju ingenting. Jag tycker vi ger varandra en riktig applåd. Både vi var och en som är här och ni som har kommit hit idag. Och så en liten gåva är det. Det är ett kors. Det är kors från tre anstalter. Det här är i påsen här. Det är tre anstalter som gör kors. Och hälsningen därifrån, det är just det här som vi har pratat om idag. Det är att ge hopp och ge tröst och ett stort tack. Så ni får en varsin påse med er hem. Och Kajsa, du ska få blommor. Åh, kära. Ja. Då har vi bara en sista uppmaning till er när ni går ut härifrån ikväll. Och det är Christer från Frälsningsarmén, Christer Svensson, som kommer att ge oss den uppmaningen. Varsågod Christer. Innan jag gör det så vill jag bara ge en kort reflektion. Det har varit intressant att lyssna till er. Och jag har jobbat i församlingen många år, precis som en del av er har gjort här, och varit engagerad. Och det jag upplevt är att i perioder när det har varit kris, när det där oväntade har hänt,
De har samlat sig på ett helt annat sätt och inte minst samlat sig i bön. Och det har betytt oerhört mycket. Jag minns någon period i Göteborg där vi drabbades av olyckor och barn som blev sjuka och så vidare. Men det hade en väldig betydelse, så det är fantastiskt att vi får be för och med varandra. Hörrni, jag är här för julgrytan, Frälsningsarméns julinsamling. Och nöden, den är stor. Det är många flyktingar, nämnde ni om. Vi möter många av dem från Ukraina och andra länder med, som lever på väldigt, väldigt låg ersättning. Vi möter också många svenskar som har det kämpigt. Och jag har nog aldrig varit med om att vi har haft så många ansökningar till jul som vad vi har i år. Jag tror vi har 250 just nu och vi slutar att ta in i slutet av november. Vi försöker att hjälpa så många vi kan. Och det man då får hjälp med, det är presentkort på Willys. Så man får gå och handla sin egen mat. Och jag vill tacka er för den gåva ni vill ge. Kom och sätta fast julgrytan, men det går också att swisha. Jag tycker swish, det är praktiskt. Gud välsigne er var en. Tack ska ni ha.